Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av B-ring-nyten. Det har ju hänt en hel del sen vi senast såg. Så. Vi hade ju vad är det, 14 dagar sen så var det ju Boof filmfestival. Och då hade vi ju möjligheten att se film här uppe i Örkelljunga. Och då hade vi ju hyrt in oss på bland annat Blackboxen på Forum. Och där ser vi lite bilder ifrån här. Fritids. Klockan har haft bäst i test med att bygga torn, jobbat med kroppen samt skrivit en egen bok som heter Dinosaurieplaneten. Jag har fått en diger lista med saker som har hänt och det har faktiskt varit en hel del grejer. Och vi har bland annat haft föräldramöte här under veckan. Välbesökta sådana. Jättekul. Årskurs 4, årskurs 5. Positiv respons från er föräldrar, vårdnadshavare också. Jättekul att höra och lärarna blev väldigt glada över den uppslutning som var under dessa föräldramöten. Årskurs 6 har förberett sig inför nationella prov i matematik genom att bland annat räkna med tid. Årskurs 4, de har haft besök av Experimentexpressen från Vattenhuset i Lund. Och det är ett ganska roligt och det är ett återkommande projekt som vi är jätteglada att ha möjlighet att få hit här till Örkelljunga och till Beringsskolan och särskolan. Särskolan 2-4 har arbetat med mönster på matten och har därför bland annat pärlat armband. Man har även startat upp ett temaarbete om kroppen. Särskolan 5-7 har haft redovisning om olika djur för barnen. I träningsskolan bland annat. Och den här gången har Bering på den. Som vi sist så har de varit och besökt Frankus Media. Där fick eleverna se till hur en fotosession görs. Och det kan ni både lyssna på och ni kan också se bilder från den fotosession som våra Bering-elever hade nöjet att vara delaktiga i. 21 mars. Självklart, den dagen får vi inte glömma, för den påminner jag om förra gången. Då rockade vi loss med våra socker under hela dagen. Vi ska också säga det att nu efter påsk så kommer vi att vara en mottagningsskola här fram till sommarlovet för de elever som har flytt ifrån Ukraina. Vi tar emot dem och öppnar upp skolan för att de ska kunna gå i skolan och ha möjlighet att bli en del i Örkelljunga under sin tid här. Och de hälsar vi jättevälkomna till Beringsskolan. Och de har också fått ett oerhört positivt mottagande från alla er som har varit involverade i detta. Och vi har otroligt många lärare som också ställer upp för dessa elever. Och med de orden så vill jag önska er alla en riktigt, riktigt trevlig helg. Hej!